I moved a bit. Rafael Kardari, a Kurdish man raised in Sweden who left the safety in Europe to join the YPG during its conflict against ISIS. Quickly, Rafael rose through the ranks and was soon known as Heval Shoresh, commander of Rojava's volunteer forces. His journey symbolizes sacrifice, resilience, and the pursuit of justice in the face of adversity. This is the story of Rafael Shoresh Kardari. Det var ju början av kriget när IS gick in och gjorde illa människor och mördade kvinnor och barn och sånt. Och det började egentligen med en välgörenhetskonsert som jag och två andra drog igång för att dra in pengar till Rojava då. Då var tanken att vi skulle åka ner och vi hade projekt där nere. Ena skulle bygga upp skolor och den andra skulle hjälpa de som var behövande på andra sätt. Och lite olika projekt pengarna skulle gå till. Precis innan jag skulle åka dit, någon vecka innan jag skulle åka ner till Rojava, så satt jag framför datorn och fick upp ett videoklipp av en som hade skickat den. Och där radade IS upp barn mellan, vad kan det vara, runt 12 åren. Och avrättade dem. Och det videoklippet tog väldigt, väldigt hårt på mig. Jag kan till och med höra barnens skrik fortfarande när de sitter och gråter och så. Så det var det som fick mig besluta om att göra någonting mer, åka ner. Och ansluta mig till styrkorna där nere. Och då visste jag inte heller någonting om YPG och vilka styrkor som fanns där. Utan jag var fast besluten om att i alla fall ansluta mig någon styrka som strider mot de här IS då. Så kort en vecka därefter så var jag på väg ner dit. Utan några speciella kontakter och så. Vilket är egentligen galen om man tänker efter. Jag har aldrig varit i en krigszon innan dess. Så det har varit i närheten och sånt där. Det är lite blandade känslor. Det var mycket sorg. Jag tyckte synd om barnen framförallt. Och det här klippet spelades ju om. Än idag spelas det om i bakhuvudet på mig. Och det var det jag tänkte på mycket när jag var i striderna där också. Som gjorde mig stark och fick mig att orka. Jag försökte inte tänka så mycket på själva krigsdelen, för jag hade ändå ett projekt jag skulle göra där nere. Och därefter skulle jag ansluta mig till kriget. Och det var inte säkert att jag skulle komma in där. Det var en lång väg för att komma in dit, en lång process. I första veckan där fick jag etablera kontakter bara. Och det gjorde jag genom hjälporganisationen där nere. De visade mig runt och det här är det här kontoret och det är de här du ska prata om. Du ska smugglas in dit, för den enda vägen som fanns på den tiden, det var genom Turkiet. Vilket var väldigt riskabelt. Så under den här veckan så hade jag jättemycket problem med myndigheterna. Jag varit förföljd på hotellet och så. Så man hade koll på vart jag gick. Så mullade de in mig på natten där. Och de hade en speciell deal då med turkiska myndigheter. Folket fick rätt att åka in där. Alltså Kobanes folk. För att försvara sin stad och sig själva. Men man fick inte återvända. Man gjorde det valet. Och det man gjorde var att man ordnade dokument så att jag var en del av folket där. På så sätt kunde man få in mig där. Genom gränsen. Så genom gränsen, det var på natten vi åkte in dit. Det var på en söndag tror jag. Åkte genom gränskontrollen där visiteras vi, dokumenterades av militären, där, turkiska militären. Vi hann knappt gå av från bussen. Och över den här gränsen till Kobane var precis vid turkiska posteringar.
Så fort vi gick igenom det här staketet, då hade vi oturen att bli attackerade av IS då. Sköt över raketer. Och då jag vaknade till liv ordentligt. Det känns jätteoverkligt. Det var som att vara i en film. När de smällarna, raketerna slog ner bredvid mig. Han är en slags chock. Så, ja. Det är jättesvårt att förklara känslan, men det var något overkligt med det. Jag fattar inte jag tänkte hur hamnade det här. Det var då jag varit rädd. Just där och då, på den tiden, kände jag inte till så mycket om det här med relationen med PKK och Turkiet och så här. Jag kände till det visst, men inte att det var på den nivå jag trodde det skulle vara. Och just under den perioden så var allting lugnt. De hade en deal där, PKK och Turkiet. Och det fanns inte egentligen några strider mellan dem på det sättet. Det var inte förrän de började hjälpa IS som det började komma fram som striderna började ta igen. Så jag kände mig ganska säker just då. För jag hade hjälpt in folk runt mig också från föreningen och från det här kontoret som hjälpte mig med att smuggla över mig sen till Kobane. Så det var mest de här första två dygnen när jag var i Sanli Urfa som var lite jobbiga. För jag visste att jag var iakttagen. Jag har alltid varit vaken så här, utan jag tittade runt och jag vet att två män förföljde mig hela tiden. Och det visade sig sen att det var agenter, mitt agenter. Och de hade fastnat på att en svensk liksom är där med svensk pass och i en krigszon. Det var ju inte så långt ifrån Suruc. Så de från hotellet hade kontaktat dem och tyckte det var konstigt att jag kom dit. Och jag minns att de reagerade på, dumt nog hade jag med mig en väska som var en militärisk modell. Så de var lite nyfikna på vem jag var. Det var jag och flertal andra som också anslutit sig till IPG. Det var folk från staden alltså, som hade flytt tidigare. Och det är män då. Det var inga kvinnor och barn, så det var inte tillåtet med sånt i krigszonen. Och då var det en jättestor lägenhetsbyggnad där som vi skulle springa in i och gömma oss. Vi var alltid längst ner. För hade du några våningar ovanför så kunde inte raketerna komma in. Liksom. Så det var mer som ett skydd. Och på den tiden kunde jag inte deras dialekt så bra. Jag pratade egentligen sorani och de pratade kirmanji och vissa pratade turkiska och allt möjligt. Så jag förstod inte så mycket vad de sa, men jag fattade vad de menade. De sa ta skydd bara. Sätt dig ner i hörnet och ta skydd. Det tog cirka 20 minuter tills de hade slutat bombardera. Vår sida sköt ju tillbaka också. Och efter 20 minuter tystades ner och då kom det en person fram och hälsade på mig. Han bara, är det du som är Rafael? Ja, det är jag som är Rafael. Och jag var på kurdiska förstås. Han bara, du ska följa med mig. Vi ska till en annan byggnad. Jag var den enda som plockades ut från den gruppen allihop. Plockades upp och fördes till en byggnad där ledarna satt. Där presenterade jag mig för dem. Och han berättade vem jag var och de sa, vi har väntat på dig. Vi vet vem du är, varför du är här och så vidare. För det tog som sagt en vecka, om inte mer, tills jag kom in där. Det var en process. Det handlar om spioneri då. Man var orolig, vem är jag? Varför skulle en person från Sverige, från tryggheten, komma hit och ansluta sig till det här helvetet? Så tänkte de. Många var chockade av att jag var där. Jag förhördes väldigt mycket. De kontrollerade med källor härifrån Sverige vem jag var. Så det var en lång process. Och det tog minst 4-5 dagar till innan jag ens fick ha ett vapen. De iakttog mig, höll koll på mig, vad jag gjorde och inte gjorde. Och jag var ju mestadels de här dagarna i en byggnad. Rörde mig inte så mycket utanför. Jag ville att de skulle lita på mig, känns det trygga med mig. Sen därefter fick jag träffa en välkänd person som kom väldigt nära mig. Han presenterade sig som Habal Musa, Shahid Musa då. Han som var prickskytt. Han sa att jag skulle ansluta mig till deras grupp och få utbildning och så. Jag skulle tillhöra prickskyddsgruppen. Vilket var lite chockerande för mig, för att bli prickskytt är en lång process. Det är inte så enkelt. Jag tror jag skulle få hålla ett vanligt vapen och gå in i strid. Men det var inte så. Så jag fick tillhöra prickskyddsenheten och vi var alltid längst fram i frontlinjen.
Vi åkte till ett annat område med bil. Jag minns att det var väldigt läskigt att åka när pickupen, han körde väldigt fort, men han kunde orientera sig. I alla fall, han körde den här bilvägen så mycket. Ibland tittade han ut genom rutan för att se, och jag satt bara så här liksom, och shit, nu kommer, när som helst kan en kula komma in genom rutan. För på den tiden, det var så tidigt skede som jag var där, IS kontrollerade, jag säger, 80% av staden. Vi hade bara några gator. Han sa bara ducka hela tiden. Han sa, det finns prickskyttar som kan, det kan komma en kula genom bilen, sa han. Och så reagerade på att det var kulor överallt på bilen, pickupen då. Och den var vit också, man hörde den. Ganska risig var den också. Men vi kom fram till byggnaden helt skinnad, det hände ingenting. Där presenteras jag vid resten av gruppen. Och första jag fick det var te, som jag egentligen inte dricker. Jag är ingen te-människa. Det var det enda man drack där borta. Te och kakor, och sen fick jag berätta om mig själv och de presenterade sig själva och berättade om situationen där. Han bara, vila idag, du är ganska trött efter det som har hänt idag. Imorgon ska vi gå igenom lite vapen och träning och sådana saker. Och han var väldigt bra och duktig på att träna också. Så jag minns att det första han ville att jag skulle träffa en cigarettfimp. Vilket jag tror var skämt från början. Han gick ut 50 meter först någonstans och placerade en fimp. Han bara, du ska skjuta den när du är färdig, kalla på mig. Jag tror det var ett skämt. Jag satt och stirrade så här på honom. Jag bara, skämtar han? Så sa han allvarlig röst, lebda. Lecha, lecha. Då fattade jag att han var seriös. Han var i min ålder. Välkänd person då och än idag. Han var gruppledare för gruppen för prickskyttar. Han ledde oss i fronten. Han var väldigt duktig på det han gjorde. En människa med stort hjärta. Han brann verkligen för det han gjorde. Det kan vara jobbigt det blir lite jobbigt att prata om honom. Så vi stod varandra väldigt, väldigt nära. Och jag lärde mig väldigt mycket från honom. Och tyvärr så vart han ju träffad utav en prickskytt utanför Kobane. Det var mot slutet. Innan vi tog över hela Kobane. Där vart han martyr. Och då var inte jag där, då var jag här i Sverige under tillfället. Då var när jag hade vänt tillbaks då, när mamma fick besked om att hon var sjuk och hade en sjukdom. Så jag var dessvärre inte där då, det tog väldigt hårt på mig att inte vara där då. Efter några dagar blev jag kallad till en byggnad ungefär 200 meter bort. Det var en skola som var ganska förstörd. I skolan fanns en källare och jag visste inte att vi fanns där nere. De var så ganska förstörd på överdelen av byggnaden. Och Valmosa lämnade mig där. Han bara går ner för den här trappen. Några personer kommer att möta upp det där. Det är två kvinnor som öppnar dörren när jag går ner där. Och där sitter en kvinna ungefär 40 års åldern och presterade som Narin. Han var Narin. Och hon var den högsta ledaren för hela Kobane då. Styrkorna och strategi och allting. Hon presenterade sig och välkomnade mig och frågade mig hur det kom sig att jag hade hamnat där och hur det kom sig att jag från min trygghet kom dit. Alla var ju nyfikna. Och hon var ju största del den som var ansvarig för IPG-delen för kvinnor. Så det var bara kvinnor där i det rummet och majoriteten var hennes livvakter. Allt var ju hemligt, ingen fick träffa henne och veta vart hon var och så. I slutet av samtalet så sa hon att du kan inte använda ditt riktiga namn och sånt här. Alla har vi ett kodnamn här. Det brukar vara en martyrsnamn. Alltid liksom en martyrsnamn. Hon sa att ditt namn kommer vara Shoresh. Shoresh som är Shoresh Ger, som krigare då. Jag bara, okej. Då vet jag det. Så jag skrattade lite åt det först. Jag förstod inte riktigt allvaret med det och vad hon menade och såna saker. Men sen den dagen försvann Ragnar och Rafael och det var liksom Shoresh jag presenterade mig som. Det var mitt kodnamn i alla fall. Det var mer så här, vadå kodnamn och varför ska jag inte ge mitt riktiga namn och såna saker. Men sen kom det fram senare att det var för det fanns spioner där och det var faktiskt en som fick mig nästan mördad ändå. Eller dödad.
Det var när vi var färdiga med en operation som vi samlades i en uppsamlingsplats. Det kom flera andra grupperingar dit med soldater från YPG. Och man känner inte dem då. Vi var ganska splittrade på den tiden. Då var det en ganska stor kille som kom fram och sa på kurdiska: det är en som ropar på dig bakom gardinerna. För jag ska förklara det för dig och alla som kommer att höra det här. Sen är att mellan oss och fienden då, IS, det är öppna gator, bilvägar och så. Där har vi satt gardiner med pressen, filtar, vad som helst. Och det är för att skydda oss mot prickskyttar. För att vi ska kunna ta sig förbi. Man sprang alltid förbi dem här ändå. Så ibland kunde de skjuta för att, som en chansning. Det hände att de sköt. Och man skulle aldrig bakom den här gardinen. Om inte det var en operation, en planerad operation. Och jag tänkte inte på det då. Jag var ju så ny där. Han sa: gå bakom den här gardinen. Det är någon som ropar på dig där borta. Din gruppledare. Jag tänkte: vad fan. Vad gör Haval Mossa där? Han ska inte vara här ens. Han är i byggnaden. Där vi brukar sova och så. Han ska inte med idag. Han mådde inte bra. Tänkte inte så mycket på det. Jag gick bakom gardinen. Tog in huvudet där och kollade runt. Jag hinner knappt titta ut så här. Och så skriker den ifrån min grupp. Bort därifrån. Vad gör du? Jag bara... Det var en som sa till mig att kolla bakom. Att någon ropar på mig där. Han bara: är du galen? Det är prickskytta som tittar in där. Siktar hitåt hela tiden. Du kan bli mördad nu på en gång. De har koll där hela tiden. Så letar jag runt och tittar runt. Jag hittar inte den här killen mer. Jag berättade för Haval Mossa, de sökte efter honom. De hittade inte honom då, men senare fick de tag i honom. Det visade sig att han var en spion. För det är spions för ISIS räkning. Mitt hade skickat honom på turkiska sidan. Så han samarbetade med båda sidorna. Man kollade igenom hans telefon och sånt också. Så det var... Han ville få mig mördad och han fastnade på mig för att jag var från Europa. Det fanns en hel del sådana. I början. Speciellt. Det var ju så svårt att kontrollera allting. Allting var så nytt. Du skulle bygga upp en styrka där. Det fanns inga rekryteringsprocesser. Det fanns inga databaser. Ingenting. Allt. Telefoner som var visst del förbjudet. Det är svårt att kontrollera folk när de ser civila därifrån. Hur ska du kontrollera det? Jag kunde säga att jag var därifrån. Nu skulle det höras på min kurdiska dialekt att jag inte var därifrån. Men... Så det är ganska svårt. Faktiskt. Så efter det har varit jag ganska... Jag har varit mer vaken och tittade runt hela tiden och litade inte på så mycket folk, faktiskt. Jag vet inte om det var fredag första eller andra dagen, det kan ha varit andra dagen när vi åkte till fronten. Då var jag två stycken till prickskyttar placerade i en byggnad. De var uppe på taket och jag var en våning under dem. Och fienden var... De kunde vara 50 meter, inte ens där, från oss. Det var det de sa till mig i alla fall. Att fienden kan vara de här byggnaderna. Allt du ser härifrån från oss framåt är fienden. Så skjut på allt som rör sig, sa de. Och jag sitter där en stund och kollar genom fönster. Och försöker skanna genom området. Ser någonting rör sig. Jag ser en motorcykel komma. Om jag minns rätt så var det en motorcykel. Komma genom gatan. Man såg... dammet från motorcykeln. En person hoppar av, han har vapen på ryggen och det är en IS-soldat i min värld. Jag skjuter två skottsalvor och ena träffar honom. Han faller. Jag var chockad av att jag ens träffade honom på det avståndet först och främst. För jag hade inte fått den träningen ens. Alltså jag var inte, i min värld var jag inte så duktig då. När jag ser han falla så tänker jag, jag har dödat en människa. Och jag vet att Haval Yildiz som heter, hon sprang in igen och bara: vad hände? Varför sköt du? Det smäller ju ordentligt. Jag hade en ganska stark givare. Jag sa att jag tror jag dödade en. Jag sa till henne, jag var lite i chock. Jag tror hon såg på mig att jag var i chock. Det är första gången jag liksom tar livet av en människa. Och jag skulle intala mig... att de var monsters och jag skulle intala mig liksom. Eller intala, jag skulle tänka lite in på vad de har gjort för ont mot människor. Och jag sa, hon sa det till mig, tänk hela tiden vad de har gjort. Du har gjort rätt, hon la handen på min axel och sprang upp igen. Och jag minns att jag satte mig ner i hörnet. Jag var utan och hörnet var precis här. Jag vände mig och satte mig ner och försökte smälta det jag gjort. Jag hamnade i någon slags chock. Och jag försvarade min handling här uppe med
Det videoklipp jag såg på barnen. Vad enda jag kunde göra då. Jag vet vad de står för och vad de gör. Men jag tror nog ställa mig på fortsättning, tänkte jag. Jag får bearbeta det senare. Så det tog några minuter. Jag ställde mig upp och började sikta in mig väldigt. Det var ingen mer den dagen. Jag såg ingenting mer. Jag minns att jag tittade bort så mycket jag bara kunde från kroppen. Den låg där. Den låg i kvar. Det var ingen som plockade upp den. Den låg kvar där säkert i 3-4 dagar. Vi åkte tillbaka till hemmet där. Och så medan de andra åt. Jag hade inga aptit den dagen. Eller just då. Där och då. Jag satt väldigt mycket för mig själv och funderade om vad jag gjort. Vad jag gett mig in på. Vad som händer. Kan jag leva med det här? Kan jag acceptera det här? Jag var ganska troende på den tiden också. Jag är kristen. Gör rätt. Kan jag verkligen ta andra människors liv oavsett vad de gör? Så jag satt och bearbetade en hel dag tills jag fick styrka igen och åka tillbaka till frontlinjen. Dagen därpå skulle vi göra en operation och Havan Mosa såg på mig att jag var lite nere. Han sa vila idag, jag vet vad du tänker på. Det är jobbigt första gången. Vi är vana, sa han. Du vet inte det. Så jag var kvar där medan de åkte iväg. Dagen därpå var då jag hade samlat ihop mig och kunde åka till fronten. Jag har varit väldigt mycket. Jag har varit förändrad som person. Väldigt, väldigt mycket. Jag var inte den som åkte dit. Jag kom tillbaka som en helt annan person. Det märkte folk runt omkring också. Jag skulle säga kort och gott att jag varit en bättre människa. De säger att krig kan ta fram andra sidor hos människor. Den tog fram en bra sida hos mig. Och vad är det som är bra? Jag öppnade upp hjärtat lite mer. Jag har varit mer omtänksam och brydde mig mer. Och jag har varit framförallt mer vaken. Utav allt som händer runt omkring i världen. Det fick mig att växa upp helt enkelt. Du växer upp väldigt mycket i ett krig. Jag var inte där för att kriga för någon olja. Jag var inte där för att kriga för någon mark. Jag gav mitt liv liksom åt den här situationen och tog de riskerna och krigade för människorna, mänskliga rättigheter. Sen spelar ingen roll om det var kurder, om det var syrier eller något sånt där. Det spelar ingen roll för mig, egentligen. Jag har ju kriget med mig hela tiden. Jag skulle ljuga om jag säger att jag inte tänkte på det varje dag. Och det kan handla om situationer och tillfällen. Det kan vara att du hör en helt plötslig smäll ute. En helt plötslig smäll kan få mig att liksom, vad var det som lät? Det kan kopplas ner till kriget. Det kan vara en smäll från avgassystem. Det kan vara någon som tappar något, det kan vara som helst. Jag ångrar inte min insats. Jag kan inte sitta och säga att jag ångrar att jag tagit livet av människor. Varför gav jag in min strid och får fortsätta åka tillbaka fram och tillbaka sen dess? Det blir lite så här dubbelmoral grej där. Det jag kan säga, jag har lärt mig att hantera det mer idag. Jag har gjort. Och jag börjar tänka liksom. Jag tänker väldigt mycket. Jag har tänkt väldigt mycket på vem är de här personerna? Hur hamnar de här? Jag försöker tänka också på bakgrunden. Jag menar, de föds inte till såna här monster som jag kallar dem på den tiden. Jag vill inte kalla dem monster riktigt idag så. De har ändå varit människor en gång i tiden. De blir hjärntvättade, manipulerade. De gör saker för sin anledning som vi kanske inte förstår. Och jag ångrar inte insatsen, jag ångrar inte att jag avlossat kulor mot dem. Jag gjorde det för att jag var tvungen, för att jag måste, för de som behövde det. Jag vet att jag gör det av rätt sak i alla fall. Jag hade som sagt inte gjort det om det hade handlat om vi hade invaderat ett annat land, vi hade varit med någon försvarsmakt eller något sånt där. Och jag hade aldrig velat ta livet av en annan människa då. Här visste jag vad de här står för, vad de hade gjort. Det var antingen vi eller dem liksom. Jag såg det mer som att vi försvarade oss. Men det här tänket finns ju det hela tiden. Vem är den personen? Hur hamnade han? Ibland kunde vi hitta unga IS-soldater, väldigt unga. Hur hamnade den här personen här? Var kom det här vapnet ifrån? Och det är något jag, den frågan ställde jag ofta till mig själv. Varje gång jag skiftade vapen eller hade nytt vapen. Jag brukade hålla igen så här och titta på den. Hur hamnade det här vapnet här? Hur många har hållit i det här vapnet? Det är sånt man sitter och tänker på ibland. Och det här kommer upp i efterhand såklart. Inte när du står där och strider eller någonting. Och så vill jag säga att jag har haft en änglavakt med mig. En röst
kanske låter galet att jag säger så. Men de tillfällen och situationer jag har varit med om så är det väldigt konstigt. Turen skulle ha räddat mig. Det finns jättekonstiga situationer jag har varit med om. Där dessvärre många kamrater har varit martyrer i en och samma rum än jag har överlevt. Ifrån just i Kobani från den gruppen finns det ingen som har överlevt. Och där, de stod mig väldigt nära. Till skillnad från de andra resorna där jag känner folk. När jag ser tillbaka igen så kontaktade våran sida turkiska myndigheter och militära basen. Vi har en volontär från Sverige som behöver komma hem. Hans mamma hamnar på sjukhus och så. Han som var ledare där på basen sa blankt nej. Han gett sig in i Kiev och han stannade. Det var de som sa nej. Det fanns bara en väg att ta, det var en smuggelväg. Och den var jätteosäker. Och sanningen är att jag var inte tränad för att ta mig igenom en sån terräng. Vi skjutsades fram till gränsen mellan oss och Turkiet. Det enda som fanns som gräns där mellan Kobane, då, Rojava-delen och Turkiet, det var ett tågräls. Och sen var det ett öppet fält. Då. Jag tog av mig tågrälsen med taggtråd och allting. Jag hoppade över den. Det var inga problem. Men där står också en militär... Det finns en militär postering där och där står en sån här militär fordon. Och den kallades därför att den hade en arm som sticker ut med en maskin i världen som kunde vara väldigt farlig. Den var automatisk funktion på den där. När jag springer över så sätter de på lamporna och kör efter oss. Och den enda vägen som fanns, det var genom det här fältet med oliveträd och sånt. Så fort jag satte ner min fot där så var det som att gå igenom kvicksand. Det var ända upp hit till låren alltså. Över knäna var det definitivt. Det var så hårt och jobbigt att ta sig igenom det där leriga fältet. Jag tror inte jag kom ens 30 meter, jag tappade andan flera gånger och jag var lerig överallt. Jag gav upp. Jag tror det var en som klarade sig i hela gruppen och det var för att han gömde sig bakom en barack tills när de tog oss och lyckades han springa iväg. Jag visste att det var kört. Jag tänkte nu kommer jag bli skjuten till döds, för jag hade hört att de skjuter, soldater skjuter de som försöker fly och sånt. Men de sköt inte mot oss. De springer ut och skriker på turkiska, det första jag gör är att visa mitt pass. Jag bara, skjut inte, skriva på svenska, för använder kurdiska språket kan det gå illa kanske. Så de fattar nog att jag var europeer. Han slog mig i världen mot mig så jag nästan svimmade. De misshandlade de andra väldigt mycket. Jag minns att jag såg det lite suddigt så. Sen drog de in och släpade in oss i deras militärfordon. Kör oss till militära basen. Där splittrar de på mig. De andra vet inte vad som hände med. De tar in mig en liten byggnad med massa celler i. De slänger in mig en cell. De ber mig klä av mig. Jag fick klä av mig allt. De kollade igenom allt. Så kommer en som kan jättedålig engelska och frågar mig vart jag var ifrån som förhörde mig. Sen så jag stod jag i boxershorts och de stängde igen. Stängde igen celldörren. Det var betong runt allting. Det fanns ingenting där inne. Inte ens en madrass. Där fick jag sitta i två dygn tror jag var. Tills gränspolisen kom och hämtade mig. Under de där två dygnen så utsatte de mig för tortyr och så. Så det var lite... Det var två jobbiga dagar. Sen när gränspolisen hämtade mig så sa de att du kommer bli förhörd och deporterad tillbaka till Sverige. Men jag satt fängslad totalt 2 veckor hos dem. Faktiskt. Innan de tog mig tillbaka hit till Sverige. Det var en jobbig resa tillbaks. Jag kan inte åka via Turkiet någon mer. Än idag alltså. För oss är vi tillfångatagen. Utav turkiska myndigheter och så. Jag fick till och med en varning att jag kan bli dödad om jag åker tillbaks igen. När jag åkte tillbaks åkte jag via irakiska sidan då. Kurdistan, norra Irak. Åkte igenom där via smuggelvägar som de hade. Som YPG hade. Och då anslöt jag mig till en ny styrka. Och för den här omgången när jag åkte tillbaka så var jag inte ensam. Just det. Jag hade en hel del volontärer med mig. Det var ungefär 5-6 personer totalt.
Det var amerikaner, det var någon britt. Det var olika volontärer som hade kontaktat mig via Facebook då, sociala medier, och ville ansluta sig till det här kriget och göra någonting gott liksom för människorna och så, och för sig själva kanske som jag. Så när jag åkte ner dit så var det kontakt med ledaren. Han hade hört talas om mig, sa han. Och han undrade vad planen är nu. Jag sa att jag vill bygga upp den här gruppen. Jag vill att du hjälper mig med volontärer. Det här ska bli en volontärgrupp när vi bygger. Och han skulle hålla ett möte och där var det godkänt. Så där fick jag bilda min egen grupp. Det var inte som en milis, utan en grupp under YPG. Och mer och mer folk anslöt sig. Det slutade med att jag hade en grupp på ungefär nästan 50 soldater, skulle jag säga, senare alltså. Och vi var lite överallt och gjorde operationer. Jag vet att vi åkte ända från Jaza-området ända upp till Serikani, längst upp. Och gjorde operationer. Befriade byar och städer och så. Jo, det är klart jag var rädd. Jag var livrädd. Var jag. Speciellt första perioden. Den som hävdar att den har varit i krig och inte har varit rädd, den har nog aldrig varit i krig. Eller så måste det vara något stort fel på den människan. Och rädslan kan vara bra. Du lär dig hantera den med tiden, jag gjorde det. Det som är bra med rädslan är att den får dig vara mer försiktig. För märkte jag ibland att när jag hanterade rädslan för mycket, då var jag mer oförsiktig. Och det kunde vara farligt. Och det märkte jag när jag stod där med geväret och var prickskytt. Kunde jag glömma bort ibland att flytta på mig. För det är viktigt som prickskytt att byta position hela tiden. För du blir avslöjad när du har avlossat en kula. Så måste du hela tiden tänka på att de sitter och letar efter dig också. Fienden alltså. Så att byta position var väldigt viktigt. Du får inte stanna kvar mer än 5-10 minuter på samma position. Och du ska hela tiden ha ett kritiskt tänkande, var lite paranoid brukade jag tänka. Det kan hända någonting där, någon kanske är där, var försiktig. Du springer inte bara rakt fram in i en byggnad. För det fanns väldigt mycket fällor där också. Så man var tvungen att vara försiktig och inte vara orädd. Det är viktigt och bra med rädsla, skulle jag säga. Jag vet att många har liksom hävdat att de inte har varit rädda och de sitter i intervjuer och säger att de inte brydde sig just där. Jag tror inte smak på det. Då ljuger de. Då sa de inte var det där. I Kobane har jag varit nära dagen en gång när kulan ven förbi huvudet. Vid senare tillfälle även att sätta videoklipper som florerar runt också. Det finns på sociala medier där en kula också viner förbi huvudet. När vi sitter i en APC, tror jag, liknande pansarvagn typ. Vi skulle in till frontlinjen med den där. Och då är det ett hål som vi skjuter ifrån, och där kommer kulan in och studsar mot. De studsar mot väggen eller någonting. Det finns på film i alla fall. Och jag visste inte riktigt hur nära döden jag var där förrän dokumentärfilmen visade mig det efterhand. Jag var mer chockad. Det folk reagerar på, jag själv reagerar på det. Att jag flinar och skrattar till en början. Jag vet inte riktigt varför jag gör det. Det är någon slags chock. För jag vet att jag var nära döden där i alla fall. Men jag visste inte vart kulan kom ifrån och hur. Tills efterhand. Jag har blivit skadad, har jag blivit. Den sista skadan var ju det här med längs med ryggraden där. Och det är något jag... Det kom från en drönare. Turkisk drönare. Som besköt oss. Taket, den fasad, delen av fasaden handlade ner på mig. Så det... Jag klarade mig tack och lov, men än idag känner jag av smärtan från det. Så jag har ju liksom fått män för livet, och det är ingenting jag kan... Det är något jag får leva med, det är något jag har åt. Där. Jag fick väldigt, väldigt mycket stöd, och jag märkte vad de gillade med den idén jag hade med volontärerna. För det kan de använda också för att nå ut till media. Därför vi ville ha väldigt mycket präster och på den tiden. Det var viktigt att folk skulle få se vad som händer där. Det ska inte bara komma från mig eller liksom en utbildare soldat. De kanske inte är opartiska, tänker folk. Men här kom dina amerikaner som började prata om vad som hände där nere. Så det gynnade oss väldigt mycket. Det handlar inte bara om att de ska komma dit och strida. Och
senare så anslöt ju sig svenskar till gruppen också. Jag tog med mig de första svenskarna dit och började med en kvinnlig soldat och sen några manliga soldater också. Jag hade som regel att den jag tar med mig dit ska åtminstone ha militär bakgrund. Vissa hade inte varit lurade såklart, men det var den svenska gruppen som kom dit. Så majoriteten av dem jag hade, utländska volontärerna, den grupp, de hade militär bakgrund. Och vi gjorde så här också, vi testade deras erfarenheter också alltid. Vi skickade dem till kampen, vi hade basen där de tränades, fick göra övningar och träna och så. Och det var en kontinuerlig grej också. Vi åkte in en gång i veckan, två, för att träna och skjuta och sånt också. Men jag ska säga, majoriteten av dem klarade sig genom testerna och allting och de var erfarna. Det var någon enstaka som inte klarade det och fick skickas iväg på träning och kom tillbaks med sura minnen efter några veckor. Volontärerna i sig var bra i början, men sen kom det fram. Jag började märka att alla volontärer var inte där av den anledningen de påstod sig vara. Det var många som var där för att fly från sitt land. De var efterlysta. Det var vissa som var där och för att bli kända. Det enda man såg var att de höll på med telefoner och kort och la ut information. Jag vet en volontär som till och med var där och spionerade för Israels räkning, vilket är galet. Att de, ja, vi hade några volontärer som ja, var kriminella och sånt. Och det var också det också som gjorde att vi var tvungna att ändra processen, rekryteringsprocessen. Vi var mycket hårdare och började kontrollera allihop. Alla som kom in skulle kontrolleras. Och sen mot slutet skedde sista åren där, var det 2020 och sådär. Då beslutade vi för att stoppa projektet med volontärerna överhuvudtaget. Så vi tar inte emot några just nu. För det finns ingen anledning att göra det. Så tänkte vi. För det har varit väldigt mycket i huvudet för IPGM med allt som dök upp och allt som hände där nere också. Så det, just nu finns ingen öppen väg för dem att komma dit. Utan det är de som finns där nere som finns där nere. Vi behöver inte manskapet just nu. Så. Även om vi hade velat ha det så är det svårt att ta sig in i Rojava. Väldigt farligt. Vi har turkiska drönare över våra gränser hela tiden som skjuter mot mål och sånt. Så har vi ena sidan andra fiender och runt oss. Och det är svårt, jättesvårt. Det är en jättelång väg dit som är väldigt jobbig. Och det är jobbigt att ta sig över. Det har för mycket motgångar. Den stora kritiken jag har hört gentemot volontär, europeiska volontärkrigare eller stridande som du nämner är att folk åkte dit för av islamhat. Alltså att ge igen mot IS som de ser som muslimer och islam och att man har ett grundläggande rasistiskt islamofobiskt hat och därför går ner alltså att se till mer moderna YPG-krigare som inte är religiösa. Det stämmer. Absolut, det stämmer. Vi hade folk där från olika organisationer. Vi hade till och med anarkister och sånt där, allt möjligt. Jag var kontaktad av myndigheterna här som frågade varför två härifrån åkte ner dit och så anarkister idag. Så de var oroliga varför de ska få vapenutbildning och så. Säpo oroade sig mer för dem än vad de gjorde för IS. Vi var tillfrågade ofta om de här personerna. Det var liksom folk som hade olika motiv som kom dit. Det var därför jag sa att vi gjorde större kontroller på dem. Vi ville veta, är de där helhjärtat att göra för mäns människor eller är de här för att få utbildning för att göra något värre på andra sidan? Är de här som spioner? Är de här för att bli kändisar som många dessvärre ville bli? Vad var deras motiv med att komma hit? Varför lämnar man tryggheten och kommer hit? Hade vi vetat att de hade de motiven hade de blivit hemskickade direkt. I början var det svårt som sagt att kolla upp dem. Men senare så började vi göra det. Det var lite för mycket huvudvärk till slut och därför slutade jag rekrytera folk. Jag kände inte behovet att vi behövde det. YPG behöver liksom inte soldater idag utan det är mer vapenstöd och media på sin sida. Tyvärr är media kontrollerade, det är svårt att få dem på sin sida. Vilken av alla de här har varit tuffast för YPG? De här striderna, Manbij. Befrielsen, Raqqa-befrielsen, Kobane-befrielsen. Kobane.
Utan tvekan. Oh, ja. Raqqa är andra, för Kobane var en viktig fästpunkt för ISIS. De satsade allt de hade. Allt de hade där. De duktigaste soldaterna, de tyngsta vapnen satsade de på Kobane. Och en sak som var lite svårare och jobbigare för oss var att de fick stöd från andra sidan, liksom från turkiska hållet. De fick ju hjälp med logistik, vård. Vi såg dem dagligen åka in med pickupen vid gränsen vid omhändertagande av turkiska soldater. Och sen efter ett tag kunde du träffa på dem. Vi hade ju folk på sjukhus som höll koll på dem naturligtvis. Soldaterna var skadade. De fick den vård de behövde där, så blev de släppta. Sen kunde du träffa på dem igen där, i Kobane. Så vi hade mycket motgångar där och Kobane var en viktig punkt också för att den var strategiskt viktig. Och du hade också fri led till turkiska gränsen. Därifrån kunde de få in mer soldater. Och mellan turkiska gränsen och IS var ju vi. För hade de fått fästa om den, då hade de kunnat kontrollera mer områden. Så det var viktigt för oss också, som en symbolisk grej också, att ta Kobane. För jag skulle säga att det är den enda gången nästan som kurderna var enade också som en frontlinje. Från alla olika partipolitiska grupper och militärer. För vi är ganska uppdelade ändå i, när det kommer till politiken. Men vi hade ju, mot slutskedet hade vi faktiskt styrkor från Peshmerga som kom dit med tyngre artilleri. De var inte inne och stred och så. Så det var en viktig symbolisk grej faktiskt. När vi befriade Kobane. Det var en jättestor grej för oss. Tyvärr så ser det inte likadant ut idag när det kommer till den enade biten. USA hjälpte oss väldigt mycket. Hade vi klarat kriget utan dem? Ja. Jag vågar påstå att vi skulle klara kriget utan dem. Vi klarar av att befria 60-70% av Kobane utan deras hjälp. En sak som jag störde mig på väldigt mycket med koalitionen var att de jämnade hela Kobane med marken. Det fanns ingenting kvar till Kobane sen. De bombade allt där framför oss. Även om det inte fanns några terrorister i en bina så kunde de bomba där. Och ibland till och med så råkade de släppa bomber mot oss. På oss också. En sak som jag reagerade på väldigt mycket det var det tappas i Mörsta Nord när de släppte ner vapnen. De skulle gå till oss. Om någon konstig anledning så hamnar de i IS händer. Och avståndet mellan oss var flera kilometer. Alltså. De säger att det var fel med koordinationer och sånt, det köper jag inte. Nästa grej var att de hade stoppat i teknologi för att spåra IS. Den ursäkten köpte jag inte heller. Jag tror att de med flit medvetet släppte med vapnen där till en början. Och jag tror också att enda anledningen till att koalitionen USA gav sig in i det här kriget var för oljans skull. De var inte för att hjälpa oss. För de störde sig väl. Jag märkte det när jag satt. För jag satt ju ofta med ledarna på möten med CIA som jag tror att det är. Som kom dit. De hade hela tiden oljan i fokus. Det var inget snack om folket, det var inget snack om kurderna eller någon minoritet där. Eller om faktiskt det som hände där med IS och sånt. Ändå man hade fokus på oljan under mötena. Och så fort IS börjar sälja oljan till Turkiet, det kanske du känner till att de börjar sälja det. Och köra genom gränsen då till Turkiet. Och det var då USA tog beslutet att bombardera dem. De förvarnade inte ens oss om det först. Vi fattade inte var de här raketerna kom ifrån. De började anfalla IS då. Och vi var där för att kontrollera oljan själva. De var för oroliga över oljan. Så har deras koalitionen gett oss? Svar ja. Hade vi klarat det utan dem? Ja. Hur ser relationen ut mellan USA och Warszawa idag? Trump var en ganska ärlig president. Den ärligaste hittills. Han var ju ganska tydlig med att vi är där för oljans skull. Och han sa det ganska tydligt också i intervju. Vi är där för att skydda våran olja, som vi krigat för. Det är ingenting hemligt, utan han har sagt det offentligt. Att han har lämnat kvar soldater där. De är cirka 1000 soldater där nu. Flygbasen finns kvar, så de utgår ifrån i Duhok då, andra sidan. Så det är en styrka. De har förstärkt styrkorna nu efter att ha varit lite oroligt och så. Men om de skulle vara där som någon slags fredsmäklare för att hjälpa oss, nej. De har slutat till och med ge oss vapen som jag har förstått det nu. Sen invasionen från turkiska hållet kom och så. Jag tror att de till och med gav grönt ljus till Turkiet. För att gå in.
För Turkiet skulle aldrig gå in utan deras tillåtelse. Det som kan hindra dem, det är väl oljan, oljefält om de områden där USA finns såklart. Men det hindrar inte dem från att gå längre in i Rojava. De har ju massa andra områden de kan gå in från, Derik till exempel och Kamishli-områden och sånt som de anfaller just nu. Och så här är det, varje gång Turkiet anfaller med någonting drar så vet ju amerikanerna om det. De kan ju aldrig, det är klart de vet om det. Varför förvarnar inte de oss om det? Det har aldrig hänt. Så det är också en ganska intressant grej. USA säger att de hjälper oss, med andra sidan så får vi ingen information om vad som händer bakom kulisserna. Det är intressant. Det låter som att du vill säga att USAs relation med Turkiet är viktigare än USAs relation med Rojava. Stämmer det? Till viss del, men det har ju också, relationen mellan dem har också förändrats sedan det här kriget i Ukraina och Ryssland, mellan de började. Turkiet har ju mer eller mindre börjat skita i väst, bryr sig inte om väst och NATO. De är mer eller mindre, jag skulle säga att relationen till Ryssland är bättre än den de har till USA. Det är utan tvekan, vad jag påstår det. De bryr sig inte ett dugg om vad USA säger och vad EU säger och så vidare. Så, Turkiet har ju tröttnat på väst sedan långt tid tillbaks. Det är inte bara att de gav stöd till kurderna och sånt. Det har med det att de inte får komma med i EU och sånt. Det är väldigt mycket bakom det. Och vad gör man då när man är svag som land, politiskt och diplomatiskt? Man vänder sig till en allierad som kan vara till nytta för en. Affärsmässigt och militäriskt och allt möjligt. Annars hade och det är Ryssland då som jag pratar om. Annars hade inte Turkiet ens köpt utrustning från dem och skitit i att köpa från USA. Kan vi ens lita på någon stormakt? Nej. Absolut inte. När jag pratar med människor om Rojavas framtid eller Kurdistans framtid, då är det faktiskt en del som säger att enda chansen vi har är om en stormakt backar oss till 100%. Mm. Vad tänker du? Vilken stormakt är min fråga då? Mm. Vilken? Ryssarna? Nej. Jag personligen tänker att vi är ensamma i det här. Vi kanske borde hitta andra allierade som tänker som oss. Bättre diplomatiska förbindelser. För ett krig kommer komma, det går inte att undvika det. Det bara är så. Det kommer komma ett krig till Rojava. Då är frågan, ska vi stå ensamma där eller ska vi vara enade? När det kommer till enade biten med kurderna så tror jag att vi kommer vara enade. Tyvärr. Vi har försökt så många år att bilda allians med den andra sidan då. Med PDK, alltså party som vi kallar på kurdiska. Och det har inte funkat. De har valt att samarbeta med turkiska sidan. Tyvärr. Mm. Så när det kommer till nästa offensiv skulle jag säga att jag tror att vi står ganska ensamma där. Men en enat folk är svårt att krossa, brukar jag säga. Varför? För att i Rojava är det inte bara kurder. Det är andra minoriteter där. Assyrier, turkmener där, araber, syrier, allt möjligt. Och folket är ganska enade, väldigt enade, speciellt när det kommer till ett krig. Så är vi enade där. Och det gör oss till en stark styrka. Och så vi utplånade våra fienden sist. Och så vi kommer att vinna kriget. Jag tror att vi kommer göra det. Vi kommer inte förlora nästa gång. Jag tycker det var ett misstag av oss att backa och lita på våra allierade som gjorde en deal där. Med att vi skulle backa ungefär 30 km från gränsen. Vi gav det spacet i Turkiet och vad hände då? Vi sköt oss själva i foten lite. Den delen gjordes av USA bland annat. Vi flyttade i våra positioneringar och lät Assads styrkor komma dit. Ryssarna och amerikanerna tyckte det var en bra idé att göra det här. Och det slutade med att de utförde operationer mot oss. Drönar och flyger över oss varje dag. Och anfaller oss över den där gränsen som vi hade kontrakt på, vill säga. Så, ja. Om ett sånt krig kommer inom en snar framtid, jag tänker på att du har nämnt nu att du har varit i flera vändor, 10 gånger, eller vad du sa. Skulle du kunna åka ner igen? Absolut, utan tvekan. Min väska är färdigpackad och redo. Jag bara väntar på att något ska hända. Okay. Och jag har dagligen kontakt med mina kamrater där nere, jag kan inte släppa det. Det är jättesvårt, har du väl gett dig in i det där och kommit nära dina
kamrater som blir som din familj där nere. Du kan inte bara släppa det, klippa det och låta dem utföra allting själva. Det är någonting alla får, mina nära och kära och familj får leva med. De vet om att jag kommer åka ner igen. Utan frågan är bara när. Grejen med Turkiet, den senaste offensiven som gjorts mot bland annat Afrin och längre upp i Rojava. De hade ju en deal om det med oljan och allting. Men sen gjorde de en annan deal också. De bad FSA och IS slå ihop sig. Så de varit en jättestor styrka. Jag skulle vilja påstå att de är lika starka som en gång var förut också nästan. Nu när de här styrkorna sitter ihop. De är jättemånga av dem. Och då sa Turkiet, ni kan få en fristad här. Vi tar över Afrin och vissa områden. Ni tar ner era familjer, ni lever gott så som ni vill. Men ni ska lida under våra order från och med. Då ändrar de deras uniformer och sånt. Turkiska uniformer. Men i offensiven så skickar de inte fram turkiska soldater till exempel. Det de gör däremot att när IS och FSA går fram, då får de flyg under stöd. Drönare och flyg, tyngre artilleri. Och det har gjort det väldigt svårt för oss faktiskt när det kommer till drönare och flyg. Vi har inga vapen mot dem. Vi har fåtal vapen. Däremot har vi hittat en ny strategi över att kunna undgå de här vapnen. Jag kan inte gå in på hur och så. Jag kan ställa till det sen. Det talas väldigt lite om Afrin, skulle jag säga och tycka. En stad i nordvästra Rojava, så långt nordväst du kommer. Innan den belägrades av Turkiet så var det ju en kurdisk majoritet. Nu i ditt rapporter så är det ju knappt kurder kvar där. De som är kvar, de har ju utsatts för arabifiering, turkifiering. Skyltar har ändrats, flaggor har tagits bort, skolor har ändrats. Mycket påminner om inte det är värre, men påminner om hur kurderna har i Baku. Och jag minns ju än idag att när Turkiet gick in så gjorde de det tillfälligt. De sa att vi ska gå in, det här är bara tillfälligt. De skulle inte öva till Syrien sen. Nu har det gått så många år. Vad är det? 5-6 år? Det är från Turkiets kontroll. Tror du Turkiet ser detta som en del av Turkiet nu? Ja, utan tvekan. Men jag skulle inte säga att det är Turkiet som har gått in och tagit över det. Visst, de har hjälpt IS och FSA med infanteri, alltså soldater och sånt som gick in. Det var ju IS och FSA. Och det var inget... Det galna med det här är att det skedde väldigt offentligt. De gick ju in med IS-flaggor först. Det kan, om du sitter och googlar på det, Afrin IS, och så ser du det. Det dröjde ett tag tills de fick uniformerna på sig. För Turkiet tänkte att det kan slå hårt mot oss. Vi måste dölja detta. Så de fick uniformer. Men till och med då så vägrade vissa IS-soldater att göra det. Utan de hade uniformen, så hade de patchen då från IS-flaggan. Och idag om du åker in i Afrin så ser du massa IS-flaggor fortfarande där. Det är IS mer eller mindre i min värld som har tagit över det området. Men med stöd utav Turkiet. Och som du säger så har de alla skyltar, allt som har kopplat till kurdiska och det folk som har varit där tagits bort. Det finns väldigt få kurdiska familjer kvar i Sverige. Jag vet att många är där som fångar, kvinnor och barn som tillfångatogs. Det man gjorde i början var att man begärde lösensumma från de här som hade, alltså från offrens familj och så. Jag vet ett flertal personer som hade sina barn och fruar som fångar där. Och de hade inte pengar till att köpa ut dem. Tyvärr, så det är mycket sånt. Jag vet att de som bodde där, de kunde få en påhälsning när som helst. Utav de här, utav IS och där, och kidnappa dem, plundra deras hem. Så människorna lever väldigt, väldigt, väldigt tufft liv där nu. Av de som finns kvar. Men... Då kan man egentligen konstatera, baserat på vad du sa nu om Afrin och IS närvaro, att IS finns. De kontrollerar städer. De kontrollerar människor. Med andra ord, kalifatet är inte besegrat. Inte i min värld, eller i min tycke är det inte det. Är kalifatet lika stark som förut? Nej, men till antalet soldater skulle jag säga att de är ganska starka. Och det är lite oroväckande. Det som oroar mig inte är just
soldaterna i sig, deras stöd de får från Turkiet och kanske andra aktörer också, andra länder. Det är det som är lite skrämmande. De i sig skulle inte kunna besegra oss. Det tror jag inte smack på. Men med Turkiets stöd blir det lite svårt för oss, faktiskt. Och det är också lite intressant grej. Jag menar, bevisen finns där ute för att Turkiet samarbetar med IS och FSA. Och USA vet ju om det där. Vi har suttit liksom i möten och pratat om det med dem och sånt där. Och ändå får inte någon medial uppmärksamhet, vilket är väldigt, väldigt intressant. Här har vi liksom ett NATO, en land som är medlem i NATO, andra största eller vad det nu blir i hela världen. Och som vill komma i Europa, som Sverige har diplomatiska förhållanden med. Samarbeten, Sverige samarbetar med Turkiet, så här på myndigheter och på politisk nivå. Fast när man känner till det här. Det är galet. Vad är Rojava för typ av samhälle? Jag skulle vilja säga att det är en av de finaste samhällen som finns här. Varför det är så att i min värld är det lite som en symbolisk grej som visar att du kan ha ett samhälle där alla människor kan leva med varandra sida vid sida. Vad menar jag med det? Jag menar att det finns olika minoriteter där, som jag nämnde förut. Assyrier, turkmener, araber och kurder. Alla är grannar med varandra där. Man har byggt upp en demokratiskt system där. Med alla olika minoriteter och det har funkat. Och det kan vara bra exempel för övriga världen. En sak man satsat på väldigt mycket de senaste åren sedan kriget började, det är den här feministiska delen med kvinnor och så. Man jobbar för att kvinnor ska vara med jämställdhet och kvinnor ska vara i samma nivå som män, och det har inte varit förut. Men sen när vi tog kontroll över så har vi jobbat väldigt mycket för den kvinnliga delen. För på den tiden innan vi kom in var det liksom mycket kontrollerad miljö som det är i många av de här länderna. Där kvinnor inte får gå ut som de vill, måste ha burka och sjal och de får inte jobba med vad de vill och sånt. Men allt det där har ju ändrats idag, faktiskt. Så, För anledningen till jag frågar är ju för att Rojava bygger ju sitt samhälle på PKKs ledares ideologi. Mm. Öcalans ideologi, mm. Demokratisk konfederalism. Och han har ju skrivit sin ideologi i sina böcker. Och vi ser ju i praktiken hur det fungerar. Mm. Uppenbarligen är det låter som att du är en supporter av den ideologin och av det, absolut. Av det samhället. Mm. Vad finns det någonting, du har ju bott där och levt där, mm. finns det någonting som inte funkar, som kan förbättras, eller är det liksom felfritt? Nej, felfritt är absolut, det är långt ifrån felfritt. Det går alltid att göra mer förändringar och göra det bättre. Du får tänka så här, nu har det gått några år sen vi kom in där och tog kontrollen med ideologin. Men du kan inte förändra ett folk som har levt under förtryckt och diktatorstyre, som har levt under islamistiska regler och lagar. Så du kan inte bara ändra det på några år, det här tänket de har. Så vi har haft jättemycket problem med falanger och vissa grupperingar, vissa byar där de inte vill rätta sig efter de här lagar och reglerna vi har byggt upp och demokratiska system vi har där. Så det har varit mycket konflikter. Än idag vänder sig många mot oss och jobbar för Turkiets räkning, för IS räkning. Vi har mycket problem med spioner och sånt. Och det är för att de stör sig på vårt system vi försöker bygga upp där. Så nej, det är inte felfritt där inte, men vi jobbar för att göra det bättre dag för dag. Det gör vi. Så det har varit jättemycket framgångar, men ändå ibland motgångar också. Det sker ju konflikter fortfarande med fejder och sånt, med assyrer och araber och vissa grupper och regioner och sånt där. Det är mycket sånt, för du får tänka på att det är inte så enkelt för alla att leva sida vid sida varandra. Dels har du muslimer, kristna, du har till viss del judar också där. Sen har du olika folkslag där, så det är jättesvårt. Anledningen till att jag frågar, för att Öcalan då med den här ideologin, terrorklassad person, terrorist i många ögon, fängslad i Turkiet, dömd för terrorbrott,
har en ideologi som står för demokrati, jämlikhet, ekologi. Hur går det ihop? Ja, hur går det ihop? Man blir dömd utan några som helst bevis, skulle jag påstå. Turkiet anklagar ofta PKK för dittan och dattan, och du har aldrig sett några bevis för några av handlingarna som skett. Man har tagit terrorister, det var någon terrorist, kvinnlig terrorist som sprängde upp vår polisstation någonting för 2-3 år sedan. Hon erkände öppet allting. Hon hade ingenting med PKK att göra, och att MIT hade betalat henne, hennes man hade kopplingar till IS. Inget av det kom fram, utan det man skrev om att det var PKK som hade sprängt oskyldiga till döds. Så har det alltid varit. Och det är lite intressant att se varje gång det är någon som kämpar för frihet och de här värderingar och jämställdhet, så de blir klassade som terrorister. Det är inte bara PKK, det är andra organisationer runt om i världen också. Och tittar man på detta, är en och samma person som tar dessa beslut. Människor uppe i EU och USA som gör det. Utan några som helst bevis, rättegångar eller någonting. Det är ganska intressant om man tänker efter. Som du säger, när vår ideologi står för allt det här som är bra för människor. Ändå sitter ledaren fängslad. Det är inte bara vår ledare som sitter fängslad, utan det är tusentals människor. Journalister, politiker i Turkiet. Jag vet inte hur många tusen där som sitter utan rättegång, isolerade från omvärlden. För att ha kopplingar till PKK och HDP till exempel, som inte är någon som inte är klassad som terroristgrupp, en politisk grupp. Där har de ju fängslat ledaren. Det är jättekonstigt. Det visar mycket på i min värld att saker och ting inte är som det ska alltid. Om man inte ska tro på dem, till exempel en terrorstämpel och om gripanden och vad media går ut med egentligen. Speciellt i ett land som styrs av en diktator. En mans terrorist, en annan mans ledkämpa. Jag tänkte på det där, ja, precis. Så. Ja. Rojava har ju fått kritik, du var lite inne på det, men jag vill prata lite mer om det. De har fått kritik för att de etniskt fördriver minoriteter, araber, assyrier. Du som har varit där nere, vad kan du säga om det? Jag har hört om det där. Jag vet att jag var med i... Vi hade en diskussion en gång i SVT också. Det var någon kvinna som representerade assyrierna som var där och sa att det där händer. Jag sa, jag känner inte till någonting om det, faktiskt. Jag har inte varit med om det eller sett det med egna ögon. Jag vet däremot att det hände någonting utanför Duhok, alltså Iraks delen, som var utanför Rojava. Hade ingen Rojava att göra. När vi hade den diskussionen sen efter programmet, jag berättade om den, då insåg hon att det inte hade något med Rojava att göra. Det här handlar om något helt annat på ett annat område. Så sanningen är, jag har inte koll på de här konflikterna, jag har bara hört om dem. Och jag tror inte på dem, jag ska vara ärlig. För jag brukar rekommendera folk att åka ner själva dit och se med egna ögon att människor lever med varandra. Finns det etnicitetisk rensning där eller något annat? Jag tror inte på det. Faktiskt. Och har inte sett någonting utav det. Om det nu händer. Det finns det som jag försöker förklara. Det finns ingen vion om där. Alla bestämmer lika mycket. Vi har inte bildat någon kurdisk regering där som där bara sitter kurder och bestämmer. Utan det är alla minoriteter som är där. I Rojava finns falanger också. Grupperingar. Det finns stora släkter där i byarna och sånt. Du kan inte bara gå in där och bestämma hur du vill. Och vi gör inte det heller. Man måste ha samarbete där. Med alla där. Och det är det vi gör också idag. I vissa områden så hittar du knappt några kurder som är soldater till och med, längre upp. Mest araber och syrier och sånt. Så det här tänket som vissa har haft, att det är bara kurder som styr och sånt, det finns inte. Det funkar inte så. Så jag blir förvånad när jag hör folk säga att det sker någon etnisk rensning där borta. Vart i så fall? Kan du visa mig vart? Många jag har pratat med pratar ju om att städer i Rojava ursprungligen är assyriska, till exempel Khamishli, och att liksom nu utgör de huvudstaden i ett Rojava som faktiskt namnet baserar sig på västra Kurdistan i ett stort Kurdistan.
Kan du på något sätt ta dig in i deras huvuden och se det ur deras perspektiv? Eller är det verkligen så att assyrierna där är, och assyrierna som lever där tänker annorlunda, och det är assyrierna här kanske, eller hur? Det har ju varit funnits en osämja mellan kurder och assyrier, så har det varit. Men inte bara dem, utan det har varit med syrier, araber, det har funnits där mellan allihop. Men en ny era har kommit där vi försöker bygga upp en ny system där alla kan vara med varandra. Sen finns det alltid människor som försöker sabba det systemet. Människor som inte tänker framåt utan tänker bakåt. Det som har varit brukar jag säga till mina assyriska vänner, sluta tänk på det. Så tänk på vad dina... Glöm inte bort såklart att det har skett massaker, glöm inte bort krig och såna här saker. Men vi måste försöka blicka, titta framåt och göra någon förändring så inte nästa generation går igenom samma sak som de har gjort förut. Men alla håller inte med där. De vill fortsätta på den gamla eran. Liksom, så det är. Sen när det kommer till vem städer tillhör, vem länder tillhör, det är inte min... Jag kan inte svara för det. Så här, i min värld har alltid varit kurdiskt. Det har varit under syrisk kontroll under många år. Men jag ser det som att vi befriade det från det. Syriska regeringen tog tillbaka det. Och nu har vi byggt upp ett samhälle där alla är välkomna. Så tänker jag. Min önskan och dröm är att, inte 30 utan innan dess, att vi är ett land, ett erkänt land. Där vi har ett folk som är mer enat. Det är min dröm. Och jag tror att framtiden ser ändå positiv ut. Jag märker att vår folk börjar bli mer vakna och trötta. Och som jag sa till dig förr, när du har ett enat folk finns det ingenting som kan rasera det. Den växt som finns där. Det finns inga politiker, det finns inga militära makter som kan sänka ett enat folk. Jag tror på ett uppror, jag tror på att folket kommer ta kontroll ändå. Faktiskt. Och jag uppmanar också lite folk att försöka ta kontrollen. Att vara mer vaksamma. Acceptera inte så mycket från politiker. Det är inte bara i våra regioner i Kurdistan. Jag menar omvärlden överlag. Folk har blivit för tama, helt enkelt. De låter sig luras av media. De sväljer allt media skriver om och säger. För media är mer eller mindre korrupt, skulle jag vilja säga. Kontrollerad. Var mer vaksam och kämpa. Försök bilda en enad front mot en diktaturstyre eller tyranni. Eller om det är något system som inte är bra som är i Sverige. Jag skulle inte vilja påstå att vi har ett demokratiskt system längre här i Sverige. Jag tycker folket här ska börja demonstrera och vara mer enade mot våra politiker. Jag är ändå positiv inställning för framtiden. Speciellt där nere, att det blir mycket bättre. Jag vet också samtidigt att det kanske är sorgligt att säga det här. Jag vet, jag har ont i många öron, men som jag sa förr, i krig kommer komma. Många liv kommer att skördas så här bara. Det går inte att undvika det, tyvärr. För vi har människor högt upp, högre makter som vill se det här kriget. Och det kommer komma. Och det är inte bara i Rojava, det kommer att sprida sig ut över andra områden också, tyvärr. Du ser ju mycket konflikter runt om med Israel och Palestina och Europa. Tyvärr.